Välkommen Kjell-Olof Feldt. Tackar. Vad roligt att du är här. Ja. Nu ska det bli spännande att höra. Nej, jag har ju lyssnat nu alla på de här unga partivännerna som har. Och jag förstår att min närvaro är resultatet av en arkeologisk utgrävning som du har gjort. Hittat någonting längst ner. Nej, du. Under ytan. Den första frågan som jag tänkte ta upp är faktiskt om socialdemokratin ska fortsätta att vara ett antikapitalistiskt parti. Tage Erlander talade med mig om den saken någon gång i början på 80-talet. Försökte övertyga mig om att det måste vi vara. Visserligen, sa han, så har vi inte hittat något alternativ till privatkapitalismen. I varje fall inte något alternativ som kan förenas med demokrati och personlig frihet. Men vi måste fortsätta att leta tills vi hittar det. Men sen visade sig när vi talade en stund till att den egentliga poängen med att vi är antikapitalister, det är att det enda som gör en verkligt klar rågång mellan socialdemokratin och de borgerliga partierna. Sen kan vi lämna Vänsterpartiet åt sitt öde. Men det var väldigt viktigt att hålla uppe. Då, han menade också att det här gav det utopiska draget i de arbetarrörelsen. Det var just drömmen att det fanns ett alternativ till privatkapitalismen. Man kan fråga sig, lever den här drömmen fortfarande? De flesta skulle svara nej. Men det har hänt någonting som till och med gjort mig något bekymrad över utvecklingen inom den privatkapitalistiska världen. Och det är de här finanskriserna som har kommit gång efter annan. Den senaste hade vi bara för ett par år sedan. Förra hade vi för knappt 20 år sedan. Därför att den liberala teorin, jag ska säga den nyliberala teorin, är ju att visserligen begår man fel i marknaden, men det finns alltid motverkande krafter som korrigerar felen, ungefär som Kajsa Borgnäs beskrev det, tillbaka till ekvilibrium, till jämvikt igen. Men vad de här kriserna har lärt oss, det är vad som händer när alla gör fel och fortsätter att göra fel. Och det visar sig också att när alla gör fel, då är det bara staten, bara politiken som kan rädda marknaden. Nu har inte staten fullgjort den uppgiften, det får vi se om det går. Det intressanta är att på andra ställen i världen, inte minst i USA, så har det allt sedan 2008 pågått en debatt som fortsätter. Är det inte något allvarligt strukturfel i ett ekonomiskt system? Jag talar om finansmarknaderna nu. Bankerna och allt de har ynglat av sig. När detta kommer igen, och dessutom säger de som förstår sig på det här, det kommer att hända minst en gång till och därefter ytterligare gånger. För drygt ett år sedan var Barack Obama både stor och stark. Och då sa han så här, ungefär: det ska inte längre få finnas banker som är så stora att de inte kan tillåtas att gå omkull. Sen har han inte sagt något mer i frågan. Men andra har gjort det. Och därför är det nog jag är lite förundrad över att debatten om finanskrisens orsaker och konsekvenser och innebörd för den politiska vänstern upphörde så snabbt här i Sverige. Och mitt parti har, jag förstår, inte mer än bråkat om bankdirektörernas bonusar. I och för sig en ganska viktig och intressant fråga. Men frågan hade ställts: har bankerna blivit för stora? Har de växt för mycket? Har de tappat vad de egentligen skulle göra? Och gett sig in på ett risktagande och ett beteende som inte bara skadar det finansiella systemet utan visar sig hela den reala ekonomin och hela världsekonomin. Därför tycker jag att om nu socialdemokratin ska ägna sig åt någonting annat än skolan och sjukförsäkringen,
och liknande ting. Viktiga saker i och för sig. Men jag tycker att när det gäller det här så borde man börja med att skaffa sig ordentliga kunskaper. En analys. Vad var det som hände? Vi kan gå tillbaka till 1991. Då jag var medverkande, påstår många. Egentligen var det jag, när jag avreglerade kreditmarknaden var det jag som ställde till med finanskrisen. Och det kan vara bra att få den frågan utredd. För det är många som påstår det fortfarande. Och jag har en verklighetsbeskrivning som på något vis kanske antyder någon vilja till framtida handling. Och om det är någon som undrar över vad jag menar med det så kan jag återkomma. Sedan så är det ju sedan länge ett talesätt att vi socialdemokrater, vi förtalar kapitalismen. Det gjorde Kajsa. Ingen annan gjorde det faktiskt. Du var den enda. Vi förtalar kapitalismen, men vi utnyttjar marknadsekonomins förmåga att skapa tillväxt och välstånd. Och som sen vi kan beskatta också, säger hon. Men det är ju inte det enda vi har gjort. Vi har inte bara beskattat kapitalismen. Vi har velat göra den mindre brutal, kan man säga. Mera mänsklig. Kapitalism är ett mänskligt ansikte, var de som myntade en fras. Och minska kapitalets makt över arbetet. Som jag anser kanske den väsentligaste insatsen. Det här dök upp i vår debatt redan på 20-talet av Nils Karleby. Kallades för funktionssocialism. Och det består av ganska prosaiska saker. Lagstiftningen om rätt att bilda fria fackföreningar. Lagstiftning om arbetsmiljön. Arbetsskyddsombud. Trygghet i anställningen, det vi kallar för LAS. Rätt till semester. Och föräldraledighet. Från början var det mödraledighet. Nu heter det visst föräldraledighet. Och här skulle jag tro att många i partiet är medvetna om att villkoren på den svenska arbetsmarknaden, och det sades i de tidigare anförarna, de är mer ojämna än de har varit på väldigt länge. Och det är också uppenbart att arbetsgivarmakten växer på löntagarnas bekostnad. Detta är nog de flesta ensam. Men om man då ska göra någonting åt, ja, vi kan ta A-kassan. Det enda partiet har sysslat med är nivån på A-kassan. Men det skulle verkligen smärta mig om det blir borgerligheten som genomför en allmän, obligatorisk arbetslöshetsförsäkring. Det ser ut att bli så. Och eftersom det är en maktfråga i allra högsta grad i arbetslivet, om du är försäkrad eller inte, så förstår jag inte om den andra maktfrågan med fackets ställning i samhället, om det är viktigare än individernas maktrelation till arbetsgivaren. Då förstår jag inte riktigt vad partiet sysslar med. Sen är det uppenbart att globaliseringen och allt vad som har hänt, det gör att det går inte att bara köra vidare med det vi har. Det krävs omtänkande och nya lösningar. Lagen om anställningsskydd är viktig. Men har den inneburit, vilket många hävdar, att det har skapat en tröskel in på arbetsmarknaden? Och att det försvårar för äldre människor att byta jobb? Och varför, sånt måste vi kunna tala om åtminstone. I vissa församlingar skulle ha varit utburen redan i mitten av den här meningen. Att röra vid LAS, det heligaste partiet. Det är en överdrift att säga att LAS är ett problem för företagandet. Det måste jag säga. Det är så att medbestämmandelagen och LAS fungerar faktiskt ur arbetsgivarsynpunkt ganska bra. Det är få länder i världen som man så lätt kan sparka folk som i Sverige. Och det har att göra med att man har ett regelsystem för detta. Ta Spanien, Frankrike, omöjligt. Så jag tycker att systemet är faktiskt
hyggligt, men de som klagar mest på det, och där är möjligt att man ska vara öppen, men, och det är ju småföretagarna, det är ju de som klagar mest på det. Men jag tycker alltså att, om man får börja med den frågan, så tycker jag att den ska vi nog, det med man kan få vara lite försiktig här, att man ska titta, reformera och så vidare. Men LASen och medbestämmandelagen i sig är ju arbetsgivarsynpunkt inte något större problem. Björn, jag sa aldrig att LAS var ett problem för arbetsgivarna. Jag sa att LAS är ett problem för löntagarna. Det vill säga de som vill bli löntagare, de som vill byta jobb.